Thomas Tobé, vad tar du med dig från dagens besök i Fittja? Att vi har stora problem med en kriminalitet som är väldigt närvarande, och vi måste nu stärka polisen, skärpa straffen och ta kontrollen tillbaka från de kriminella gängen. Och ni presenterar här idag 12 stycken förslag, vissa är helt nya, andra inte. Med många som ni säger efterliknade bestämmelser som finns i Danmark, vad hoppas ni på för resultat som ni vill efterlikna just i Danmark? Vi tycker att det är rimligt nu att gå fram med dubbla straff för gängkriminella, så att när vi väl lagför dem så ska de vara borta en längre tid från områdena. Att också det är viktigt att skärpa straffen för narkotikaförsäljning, skapa bättre möjligheter för kriminella att kunna lämna de här gängen. I grunden handlar det om att se till att stärka makten för samhället och minska makten för de kriminella gängen. Hur kommer ni kategorisera gängbestämmelser? Ja, det innebär ju att vi har ungefär 200 kriminella gäng i Sverige idag, ungefär 5000 livsstilskriminella. Vi har en rätt bra bild över vilka dessa är. Och när de begår brott, inte sällan när det gäller skjutningar eller andra uppgörelser, ja, då ska det också mötas med skärpta straff. Och teleavlyssning, hur kan ni garantera att civila inte känner sig integritetskränkta till följd av det? Jag tror att det är oerhört viktigt att ge polisen bättre möjlighet att kunna arbeta med till exempel teleavlyssning när man förbereder ett rån till exempel eller ett vapenbrott. Vi måste ge mer muskler till polisen för att de ska kunna bekämpa de kriminella gängen. Och obligatorisk häktning vill ni sänka till 1 år istället för 2, räcker det? Jag tror att den här förändringen skulle få väldigt stor effekt. Det här innebär ju att polisen direkt kan gripa. Vi kan se till så att de här personerna blir häktade så de inte direkt kommer ut på gatan igen när de har blivit gripna i anslutning till ett brott. Och personer som är verksamma inom juridik säger att hårdare straff inte är lösningen utan främst förebyggande metoder för mer integrerade samhällen. Hur mycket håller ni med om det? Jag tycker det är väldigt viktigt att straff ska motsvara brottets allvar. Det vill säga, det här handlar också om upprättelse för många brottsoffer. I de utsatta områdena bor det väldigt många hedliga människor som också vill ha trygghet. Och det tycker inte jag att vi ska prioritera de kriminella, utan det är de som ska sitta bakom lås och bom längre.